träna till NP, nationella provet, kurs D, SFI. Att skriva. Ett informellt mejl med tips och råd. Uppgift, mejl till en kompis. Du har fått ett mejl från en kompis som ska börja på ett nytt jobb. Läs mejlet och skriv ett svar. Du ska skriva ett informellt mejl. Det betyder att du känner personen du skriver till. Det är en kompis eller en släkting eller någon i din familj. Du har en relation till personen. Då kan man skriva mera som man pratar. Man säger kram, kram. Man säger kära du. Man säger saker som man gör till en person man känner. Här kommer brevet från din kompis. Hej, hur har du det? Hoppas att du och din familj mår bra. Som jag sa till dig förra veckan när vi träffades ska jag börja på ett nytt jobb snart. Nu är det bara några dagar kvar och jag börjar bli lite nervös. Du började ju ett nytt jobb förra året. Hur tänkte du innan? Vad gjorde du för att vara väl förberedd första dagen? Det vore jättebra om du har några tips att ge mig. Vad bör jag tänka på innan jag börjar? Kramar från Sofie. Så, det vi börjar med är att skriva en hälsningsfras. Och här har jag exempel på tre olika sätt att skriva en hälsningsfras. Vi väljer en av dessa. Vi kan välja den, eller den, eller den. Och sen sätter vi ihop det här till ett bra mejl. Sen kan du göra så att du tränar in hur man kan skriva och sen anpassar du till uppgiften som du kanske får på ett nationellt prov. Det här är ju en typ av text som kan komma på ett nationellt prov. Så jag läser de tre olika alternativen. Vi har först: hej, tack. Jag och min familj mår bra. Man säger hej och man säger tack till frågan, hur mår du? Tack, jag och min familj mår bra. Så kan man skriva. Eller: hej min vän, jag mår alldeles utmärkt. Jag hoppas att du också mår bra. Så man svarar på frågan och skickar tillbaka en fråga till kompisen. Hejsan Sofie. Det här är informellt. Informellt. Hej min vän. Hej, bara hej, kan man skriva i alla brev. Hejsan Sofie. Vad bra att du hör av dig. Jag mår bra. Hur är det själv? Så här är en annan typ av inledning. Man svarar på frågan, kastar tillbaka och tycker att det är bra eller kul att personen skriver till dig. Så vilken av dessa nu då ska vi välja, tro? Jag tror att jag väljer den här. Den här tar jag med mig till nästa och klistrar in. Här är början på vårat brev till kompisen. Hej min vän.
Nästa steg är att välja en inledning. Nummer två, välj en inledning. Och också här har vi tre olika att välja på. Det går bra med vilken som, det spelar ingen roll. Välj en som du tycker passar dig och lär dig hur man kan börja ett informellt brev när man skriver en inledning. Första, vad kul att du ska börja ett nytt jobb. Om det handlar om jobb, men det kanske handlar om en resa. Vad kul att du ska resa. Eller det kanske handlar om att personen vill ha hjälp att förbereda en fest. Vad kul att du ska ha en fest. Så ändra, lär dig en inledning och sen kan man bara ändra så att det passar en uppgift. Vad kul att du ska börja ett nytt jobb. Jag minns verkligen när jag började förra året och jag har flera tips till dig. Vad kul att du ska ha en fest. Jag minns verkligen när jag hade fest förra året och jag har flera tips till dig. Förstår du att du kan ändra, du lär dig en struktur. Och sen plockar du in ord så att det passar den uppgift som du får på ett prov. Eller, åh vad spännande med ett nytt jobb. När jag började förra året var det jobbigt men kul. Jag ska ge dig några tips. Eller, det är inte ofta man börjar ett nytt jobb. Jag hoppas verkligen att det ska bli bra för dig. Här kommer några tips. Så en av de här väljer vi. Och då tar jag... Jag tar nog den här. Den tar jag med mig till nästa sida. Så nu har jag en hälsningsfras och jag har en inledning. Därefter ska vi göra tips. Här har jag gjort tre olika tips som är första tipset på tre olika sätt. Det är ju bra om man har minst tre tips i en text. Med tips och råd eller tre förslag om det ska vara förslag till någonting. Så här har vi tre stycken och det kommer två till olika typer av tips som man kan välja på. Så vi väljer ett tips av varje sort, varje färg. Så här är orangea tipset. Det spelar ingen roll vilken färg, men vi har orange här. Och första tipset kan låta så här. För det första tycker jag att du ska läsa om företaget som du börjar på. Eftersom det är bra att kunna en del i början. Då vet du bättre vad dina kollegor pratar om. Eller, först och främst. För det första kan det vara bra att gå runt på arbetsplatsen första dagen och hälsa på alla. Om du småpratar med dina kollegor första dagen känns det lättare att fråga om saker sen. Eller, först och främst ska du veta att det är normalt att vara nervös. Det gör ingenting. Tänk bara på att vara glad och trevlig mot alla.
Så första tipset är ett av de här och jag väljer faktiskt det här tipset. Sista tipset här. Det tar jag med mig till mejlet som vi håller på att skriva. Så nu har jag en hälsningsfras och lite svar på kompisens hälsning. Jag har en inledning och jag har ett första tips till min kompis. Sen fortsätter vi till andra tipset. Här är också tre olika alternativ att välja på till andra tipset. Lär dig strukturen för ett andra tips. Och sen när du får ett test så ändrar du orden så att det passar till just den uppgiften. För det andra, det är andra tipset. Jag kan skriva för det andra eller jag tycker också att, kan man också skriva. För det andra är det viktigt att du är nyfiken och försöker förstå vad dina uppgifter är. Det kommer ta lite tid, men var inte rädd att fråga om du undrar något. Eller? För det andra minns jag att jag tyckte det var svårt med deras datasystem. Men jag upptäckte att det fanns filmer på YouTube. Kolla där om du vill lära dig något snabbt. Eller, jag tycker också att du ska vara lyhörd. Lyssna mycket på vad dina kollegor pratar om och försök förstå vad du kan lära dig av det. Ja, de här tipsen så tror jag att jag tar det första. Det här tipset tar jag med mig till mejlet. Så, nu har jag en hälsningsfras, jag har en inledning, jag har första tipset och jag har andra tipset. Vi fortsätter. Här är sista tipset och det är tre olika alternativ. Och jag har skrivit sist men inte minst. Eller till sist. Eller mitt sista tips är. Sist men inte minst ska du komma ihåg att allt är svårt i början. Men efter några veckor kommer du att känna att du snart kan ditt jobb. Till sist måste jag ge dig ett bra tips. Baka en kaka och ta med på en fredag. Det brukar vara uppskattat och du får vara i centrum en stund. Mitt sista tips är att du ska ta det lugnt. Det är bättre att lära sig jobbet ordentligt från grunden, även om det tar lite tid i början. Och lite tid här betyder mycket tid. Lite konstigt, men det betyder att det tar mycket tid i början när man säger lite tid, betonar på tid. Okej, vilket tips ska jag ta? Jag tror att jag tar det här tipset. Att baka ibland är jättebra, tycker jag. Jag tar med mig tipset till lilla mejlet. Så, nu har jag nästan hela mejlet klart. Jag har hälsningsfras. Jag har inledning. Jag har första tipset, andra tipset. Och sista tipset. Och vad fattas nu då? Jo, en avslutning och en hälsningsfras. Och de kommer här. Så vi väljer en avslutning med hälsningsfras. Och det är också tre olika.
och jag läser alla. Jag är säker på att du kommer att lyckas bra på ditt nya jobb. Hör av dig snart och berätta hur det går. Kram från och sen ditt namn. Eller, jag önskar dig all lycka på ditt nya jobb. Jag ser fram emot att träffas så du kan berätta om jobbet. Vi ses snart. Puss och kram från och sen ditt namn. Eller, det kommer att gå jättebra för dig på ditt nya jobb. Det låter verkligen spännande. Ring mig gärna när du har tid och berätta hur det gick den första veckan. Jag är nyfiken. Hej då från och sen ditt namn. Vilken ska man välja av de här? Jag tror att jag tar den. Den väljer jag att ta med i mejlet. Så, här har vi vårat mejl. Hej min vän, jag mår alldeles utmärkt. Jag hoppas att du också mår bra. Här har vi en hälsningsfras. En hälsningsfras med svar på hälsningen som kompisen skrev. Nästa stycke. Det är inte ofta man börjar ett nytt jobb. Jag hoppas verkligen att det ska bli bra för dig. Här kommer några tips. Här har vi inledning. Jag öppnar dörren till brevet. Jag inleder brevet. Nästa stycke. Först och främst ska du veta att det är normalt att vara nervös. Det gör ingenting. Tänk bara på att vara glad och trevlig mot alla. Så här har vi första tipset. Första tipset. Sen nästa stycke som är det andra tipset. För det andra är det viktigt att du är nyfiken och försöker förstå vad dina uppgifter är. Det kommer ta lite tid, men var inte rädd att fråga om du undrar något. Undrar om jag inte sa att jag skulle ta kaktipset. Ja, det kommer här. Just det. Okej, här är andra tipset. Andra tipset. Sen kommer nästa stycke och det blir tredje tipset. Till sist måste jag ge dig ett bra tips. Baka en kaka och ta med på en fredag. Det brukar vara uppskattat och du får vara i centrum en stund. Och sen allra sist så har vi sista stycket och det är ju avslutningen. Med en avslutningshälsning. Jag önskar dig all lycka på ditt nya jobb. Jag ser fram emot att träffas så du kan berätta om jobbet. Vi ses snart. Puss och kram från... Anita. En avslutning med hälsningsfras. Så, här har vi ett informellt mejl som ett svar till en kompis som behövde tips och råd. Jag hoppas att du har lärt dig mycket på den här filmen. Hej då!